Alltså, jag tror det finns stjärnor här. Där. Det tror jag. Det finns däremot picknick. Oj, jag hade faktiskt Vart har vi stjärnor? Ja. Jag vet inte där eller. You ain't got no life. I want. Fast det har du väl aldrig haft, men. Jag är lite stjärnor. Alltså det är jättefint. Åh jävlar, jag håller på att bringa upp hela sängen. Oj, nej. Jag tycker du är duktig. I got no life. No. Va? Mm? Exakt, det är mitt nu. Nej, för jag fotar. Jag hittar stjärnor. Nej, du fotar inte alls där. Jag visste. Nej, du lätt stjärnor. Det också. Du ringer inte upp nu. Nej, för jag spelar in. Jag fick med det där att du får brinna upp din säng. Jag tror inte. I don't believe you. Well, du är med i grupp då. Va? Du är ju med i gruppen eller med. Nej, det är inte. Nej. Men det kommer ändå inte veta att det är. Nej, jag söker upp dig. Nej, men du kan inte vara här. Jag vill hit. Oj, jag hittade en till stjärna. Då är det Gymnåsen ute. Kan jag hitta en till stjärna? Eller så är det i Hiethoven eller vad fan heter. New Hillcrest är jag. Va? Jag är New Hillcrest. Ja, Jag är inte Sydhoven. men det är inte det så här. Men du är så god. Ja, sen så är det. Åh, just det. Klockan är 40. Hörru. Aj då. Men klart Elsa. Jag vet nu. Vad ska ni göra ens? Vi ska ha, ja. Blod och svett med Svea. Kan jag möta? Nej, vi ska typ 25-kamp eller något. Mm. Men du ska fråga Svea.